Men nu är det faktiskt dags att vi välkomnar Magnus Källström från Riksantikvarieämbetet, som nästan säkert kommer att prata om runinskrifter. Ja, mycket tydligt på det. Ska vi se. Ja, det ska jag göra. Jag ska prata lite grann om runforskning i arkivet. Och jag jobbar ju på det som kallas för Runverket vid Riksantikvarieämbetet, och vi kan ju berömma oss av att vara del av en väldigt lång forskningstradition som sträcker sig faktiskt 400 år tillbaka i tiden. 1594 vid lag så lyckades Johannes Bureus läsa en runsten i Riddarholmskyrkan. Där börjar vår forskning, vår forskningstradition. Och man kan ju tycka sig att en runforskare ska du vara ute i fält och undersöka runstenar eller vara nere i museimagasinen och titta på arkeologiska föremål med runor. Men minst lika viktigt är att vara i arkivet. Därför att vi har ett källmaterial som är stadd i ständig förändring. Det försvinner runor, men det tillkommer också nya inskrifter. Vi hittar nya inskrifter och vi måste veta vad tidigare forskare har sett och noterat. Och 2009 till 2014 så hade jag en av de här ABM-tjänsterna på bekostnad av Vitensakademin och Riksbankens jubileumsfond. Och en av de saker jag skulle göra var att göra ett digitalt supplement till Upplands runinskrifter. Och då fick jag ju bland annat anledning att gräva ner mig i arkiven. Och i Karlsäves samling till exempel, som jag tog fram, hittade ganska omedelbart det här. Ett runstensfragment från Gamla Uppsala kyrka som inte var med i Upplands runinskrifter som kom ut om 1940-1958, som man alltså inte kände till. Och det kanske inte ser så märkvärdigt ut, men det ger ändå ett belägg på det ganska ovanliga namnet Hausi. Tittar man på Säves kanske inte allt för vackra teckning, så ser man att detta är faktiskt en runsten som Ann-Sofie Gräslund skulle kalla en PR5. Det vill säga en runsten tillkommen efter år 1100, förmodligen den yngsta runstenen i Gamla Uppsala. Så att det här blev ändå ganska värdefullt fynd, satt i sitt sammanhang. Men man kunde hitta mycket annat i Säves samling, till exempel de här anteckningarna, en runstensfragment ifrån Furby i Giresta socken. Och den här finns ju med i Upplands runinskrifter, men då efter en tryckt källa, alltså Richard Dybeck hade anfört vissa delar av den här inskriften. Och det finns faktiskt en forskare som menar att Richard Dybeck har hittat på den här runstenen, att den aldrig hade funnits. Men om även Säve har sett den, och han har också lite uppgifter som inte Dybeck har om storlek och sånt där, så visar det att den här har ju ändå funnits. Så vi kan lita på Dybeck i det här fallet, och säkert i många andra fall också. Men det verkar också när jag håller på med det här att hittar man en sak, sen efter ett tag så hittar man mer om samma företeelse fast ingen har sett något förut. Så i våras så fick jag syn på att det stod i någon pärm att det fanns någon rulle med avklappningar av, eller kalkeringar av Richard Dybeck. Så att de där måste jag titta på, det kanske är något intressant. Och jag fick ut den, jag började rulla ut och det var inte så intressant. Det var stora flak, så här, runstenar i Skåne var det, och några i Södermanland, men alla finns fortfarande kvar. Så de var inte värda så mycket. Det är nog de värdefulla dokumentationssynpunkt, alltså hur man gjorde runstensavbildningen. Men längst in i rullen så låg en kalkering av just det här fragmentet av Richard Dybeck i full skala. Och Dybeck, han gjorde sina teckningar på ett speciellt sätt. Han tryckte pappret mot stenen och drog med blyertspennan. Och sen så bättre han på sig en krita. Och det betyder att på baksidan här så ser man ju tydliga spår av ristningslinjerna. Så att den här stenen har funnits, det kan man vara helt säker. Men vissa saker hittar man ju av rena tillfälligheter. Och en gång så beställde jag fram någonting och så fick jag något annat som jag inte hade beställt, en stor mapp med bilder. Och jag tänkte lika bra att jag går igenom den, och i den här så låg den här teckningen. Och det intressanta var att när jag såg den så visste jag precis vilken runsten det var. Och att det var en runsten som faktiskt ingen visste hur den såg ut och vilken text den hade. Det var nämligen den här som ser ut så här i Sandors runtextdatabas. Runstenen från Ljusdals kyrkogård. Som upptäcktes 1886, det gjordes en teckning som skickades in till Riksantikvarien Hans Hildebrand, och sen försvann teckningen, och sen försvann fragmenten. Men här är då de
de fragmenten. Och det jag visste det var ju då att det skulle vara fyra fragment. Det skulle vara en häst innanför en rund slinga. Och det är precis det här. Och inte nog med det. Även om vi inte hade vetat att det här var ljusna sten, så ser vi på runformen här att det är typiskt norrländska runformer. De som man hittar på de norrländska runsten. Så även om vi inte hade vetat att det är ljusna sten, så kunde vi säga att det här är från Hälsingland, Medelpad eller Jämtland. Helt säkert. Och den som, jag tror nämligen att det var Hans Hildebrand som blandade ihop det här. Att han fick nämligen ett brev om en annan runsten från Husaby kyrka. Tror jag samma år. Och det var också fyra fragment. Och tar man då ett slarvigt skrivet Ljusdal, så går det ju också att läsa som Husaby. Så att den här har legat i mappen länge för Västergötland, tills någon insåg att den här kommer inte från Västergötland, tog bort den märkningen och placerade den i den här andra mappen. Så sådana fynd kan man göra. Och jag kan visa ett annat, lite äldre fynd, det här är nästan 10 år gammalt, som dök upp när jag skulle beställa bilder till min avhandling och behövde en bild på en runsten från Rasbo socken. Och i mappen för Rasbo så går den här teckningen. Och den här känner jag också igen. Jag förstod att det är den som ser ut så här i Upplands runinskrifter. Två små fragment. Det är det som finns kvar av stenen idag. Men den här teckningen går faktiskt in till bror Emil Hildebrand redan 1864. Men man av någon anledning har den glömts bort. Och att den inte väckte någon uppmärksamhet då, det tror jag faktiskt beror på att man kanske inte trodde på den här teckningen. Den såg för konstig ut, den här runstenen. För man kände inte till de där fragmenten. De dök upp först 30-40 år senare. Men det visade sig då vara en mycket intressant inskrift, en österledsfarare. Han var Daudur i Holmgardi, står det till exempel. Han dog i Holmgård. Så en mycket viktig inskrift. Och dessutom kan man se att den är ristad av den kände runristaren Åsmund Kåresson. Och Åsmund, han har också gjort en annan runsten här vid Frötuna i Rasbo som den kommer ifrån. Den här lilla bildstenen. Och den hittades i slutet på 1800-talet där borta på ett ställe som heter Västlötsängen. Och där fanns det, har det visat sig lite senare, ett stort gravfält. Man hittade 30-tal omkullfallna bautastenar tillsammans med den här. Och sen 1929 så gjordes det arkeologiska utgrävningar och det visade sig att det här kunde dateras till äldre järnålder och folkvandringstid. Och man hade börjat uppodla det här på 1890-talet, tror jag, 80-90-talet. Och det var då den här, eller kanske lite tidigare, den här stenen dök upp. I den här rapporten från 1929, där nämns det då att det finns en torpare, Jan Jansson, i... Jag har glömt bort. Nästan Snugga, bodde han i. Jan Jansson i Snugga, en gubbe, står det. Han hade påstått, man hade nämligen kört en del av de här bautastenarna för att bygga broar. Och han hade påstått att en av dessa stenar var försedd med runor. Och en sån här uppgift är ju egentligen inte så mycket att tro på, så det finns mycket sådana uppgifter. Men i våras, på ett helt annat ställe, så hittade jag den här källan, någon J.P. Eriksson som 1898 talar om precis det här gravfältet. Och säger att det stått många runor och bautastenar. Och det står till och med, vilket man hajar till, en runsten. Däribland stod en häst med en ryttare som hade en ring i ena handen. Och en sån runsten finns inte känd i Uppland annars. Och man kan fundera på vad var det för runsten? Var ytterligare en ristning av Åsmund Kåresson? Eller var det till och med kanske en folkvandringstida bildsten, alla Möjbrostenen, som också har en hästbild. Och de här uppgifterna att man har lagt runstenar i dröse och lagt på 150 last ogräs ovanpå dem. Det stämmer med hur det beskrivs faktiskt i FMIS. Jag tror att en hel del av de där stenarna fortfarande finns kvar. Jag har inte varit att titta på, men det är ganska ny för mig. Så här finns det uppenbarligen spår att följa upp. Ja. Jag tänkte bryta spår lite grann och tala om lite andra typer av inskrifter, nämligen dalrunor som ligger mig väldigt nära om hjärtat. Så den här väldigt sena runtraditionen som dyker upp i slutet av 1500-talet och där man ju fortsätter att använda runor under hela 1600-1700, långt in i 1800-talet. Till och med början på 1900-talet fanns det runkunniga Älvdalen. Och det här är ett ganska stort material på kanske 400 inskrifter. Men det är ganska dåligt dokumenterat. Men i ATA finns en hel del dokumentation. Den här gjordes då av en som heter Evert Ås som var anställd på
rotskans för Älvdalens hembygdsförening. Och det är en intressant inskrift där han stått ut bristad i botten av en så kallad Norgekista och det står 30 skinn och 8 min, det vill säga 30 skinn och 8 är minna. Och det har alltså varit ekorrskinn, gråverk, som har förvarats i den här och någon har skrivit upp hur många han eller hon ägde av de här ekorrskinnen. Som ni ser, den här kalkeringen gjord på någon form av plastmaterial och det går på. Ja, starkt. Och det går fortfarande faktiskt att veckla upp de här, men förmodligen inte så där jättelänge till. Så att här har vi någonting där vi nog behöver göra en sorts digitaliseringsinsats. Sen är det lite intressant med de här inskrifterna att de ofta finns på lösa föremål och som är i privata ägo. Och just den här ville vi ju gärna titta på vid tillfälle och då visar det sig att nej, familjen visste inte vad den hade tagit iväg. De trodde den hade sålts på en auktion efter ett dödsbo. Hembygdsföreningen visste inte heller. Det såg ganska mörkt ut, gjorde det faktiskt. Men så skulle vi efterlysa dem precis då, så ringer de från Rotskan och säger nej, men vi har plötsligt här hittat en överlåtelsehandling. Familjen skänkte den till oss 1989. Och det hade alla glömt bort. Även familjen. Så den finns ju här som man kan titta på originalet. Ja, och sen så har vi också sånt här handlingar som finns, alltså undersökningsrapporter. Det här är då Sven B.F. Jansson som undersökte då en runsten som hittades 1948 i Sjögesta kyrka i Östergötland. Och det här är faktiskt den enda läsningen av den här inskriften som finns. Och det finns inga fotografier av den, varken på runverket eller APA i uppmålat skick. Men som tur var så finns ju originalet kvar. Så då får man undersöka det. Och där var Laila Kitzler, jag var där för 2 veckor sedan och gjorde dels en vanlig undersökning, dels också 3D-skannade den här stenen. Och förhoppningsvis så kan vi då komma ytterligare ett steg vidare med läsningen av den här. Och det visar ju då hur viktigt det är att forskning och dokumentation och runstensvård går hand i hand. Annars skulle det här tillfället gås förbi. Och där tänkte jag nog sluta, men jag tänkte visa allra sist att för 3 veckor sedan så var jag på Carolina och då skulle jag leta efter lite material om runstenar ifrån Medelpad. Och jag hade tittat på Olof Celsius samlingar och jag hade lite otur, det fanns inte mycket om det. Men däremot dök det här upp och det här är ju då en tidigare okänd runsten ifrån Sankt Lars kyrka i Linköping som någon har ritat av på 1700-talet. Så men här så har vi då alltså ytterligare en runsten i Östergötland. Ja, tack! Tack så mycket Magnus! Mycket runor på pengarna. Ja. Är det någon som har någon direkt fråga till Magnus medan Jackie gör sig klar? Emma, har vi någon med? Ja. Tack. Det var en jättespännande presentation. Ja. Och jag undrar bara om du kan reflektera lite kring, jag ska säga, någon slags här källkritisk problematik. Mm. För att du pratar mycket om dokumentation. Mm. Och när man jobbar då med till exempel 1800-talets dokumentation av runstenar, mm, då får man ju också vetenskapssyn med sig. Just det, precis. Och liksom, om du har stött på någonting som har skavt eller som liksom har varit ett väldigt tydligt exempel på andra vetenskapliga ideal jämfört med hur du arbetar idag. Ja, svårt att säga. Alltså, man var väldigt man var nog mycket att man ville avbilda saker precis som de var. Man ville ha den korrekta läsningen man, och sådana saker. Det handlar väldigt, i alla fall åtminstone när det handlar om källmaterial, så handlar det mycket om att skapa dokumentationsmaterial och ge ut det här dokumentationsmaterialet. Sen så kan till exempel om man då Dybeck, när han skriver så är det ju väldigt nationalromantiskt färgat och så vidare. Men undertonerna är mer att det är ohyggligt trevligt att sitta i en backe med vackra fornlämningar och titta ut över nejden. Alltså, det är sånt som man för det mesta hittar. Men i det här källmaterialet i ATA och så vidare, det är teckningar, det är ofta ganska korta
man jobbar väldigt mycket och försöker komma åt själva inskrifterna. Och vissa av de här, så tar vi då Dybeger, han brydde sig egentligen inte så mycket om vad det stod att tolka, det skulle andra göra, utan han skulle dokumentera. Sen var han kanske inte så jättebra på att dokumentera. Men det är ju också sånt man lär sig när man studerar det här materialet. Jag tror, ja. Då så, tack Magnus. Ja, tack.